Du fattar ingenting, vad fan håller du på med? Skaler du vägg? Skaler vägg? I det här huset skaler vägg, man! Du ska bli sur när jag äter på din smörgås, du fattar ingenting! Det här är till mig i alla fall som sång. Vi är på bra humör här idag för vi har haft vuxenmys. Vuxenmys. Så jävla gött. Mm. Det är dyngbra med, det blir perfekt. Du trodde att jag ska hälla upp kaffe, men det har jag redan gjort. Kör ner, kalla, kalla, kalla. Jag ska sjunga för dig nu. Jag blir så jävla, på så jävla bra humör när det är fint väder. Det känns så drar en låt. Everybody, yeah. Rock your body, yeah. Rock your body right. Backstreet back. Fan lång den här låten är. Jag vill komma till refrain. Den här. Eller det här är ingen refrain, men den går såhär nu. Hej Petra. Idag ska jag vlogga. Så då får ni. Nej, jag kanske inte ens filmer nu, vänta. Jo, jag filmar. Idag ska jag vlogga. Det kommer bli skitroligt. Ni får följa med. Ha det bra. Hej. Running out of second chances. Ooh, oh, you keep taking me for granted. Fy fan, vilket gött väder. Eller hur Kajsa? Rätt gött va? Nu ska jag gå med hund lite. Och så tänkte jag liksom, idag så ska ni få följa med mig. Vi ska göra lite allt möjligt. En helt vanlig dag med Livros helt enkelt. Förutom att kanalen heter inte En dag med Livros längre. Det heter bara Jonas Livros. Så då blir det En dag med Jonas Livros. Det kommer bli kanon. Rätt gött va? Rätt gött väder va? Det är rätt jävla gött väder. Jag tänkte så här, vi ska sätta upp en liten to-do-list för dagen. Jag behöver slänga lite skräp. Så vi ska åka och slänga lite skräp. Sen funderar jag på att åka till Kronofogden och hämta tillbaka mina grejer. För jag har ingen musik. Jag kan ju inte spela musik. Jag måste hämta min stereo. Det var två. Så tänkte jag att vi skulle sätta på en ny dekaler på min kross. 3. Sen så, vad fan ska vi göra mer? Just det, vi har korvätartävling i örtältet idag. Det är fastingen i Kristinehamn. Vad var vi uppe i? 4 eller så? 3 eller 4? Då korvätartävling. Jag ska vara med där. Jag kommer vinna det. Vad fan ska vi göra mer? Jag vet inte fan. Vi får helt enkelt ta dagen som den kommer. Det blir kanon där. Perfekt. Jag funderar på att dra och träna också. Jag har inte tränat på 3 veckor. Jag är sjuk. Och då känner jag mig fräsch. Så är det jävla gud. Och vad fräsch. Går det när man köper grejer från 24MX? De skickar fel grejer. Här står det på paketet. Kit
Rockstar Energy, Husqvarna, FC, TC, 16 och 17. Men det här är inte rätt bakskärm liksom. Oh, men vad snyggt det skulle bli att sätta på den här. Kanon. 24MX är ju kanonbra butik. Perfekt är det. En av de bra sakerna med att vara vuxen är att det är ingen som skäller på en om man kör kross på gräsmattan. Det är jävligt gött är det. Sådär, då har vi kört ett litet gympass. Första gympasset på 3 veckor eller fan det är, men skitsamma. Sådana jävla kanoner! Oh, yeah. Nu drar vi vidare till Kronofogden och hämtar tillbaka mina grejer. Välkommen till Kronofogden. Kronofogdens kundcenter har följande öppettider. Öppet alla vardagar mellan klockan 08 och klockan 16. Lördagar och söndagar är det stängt. Den 31 maj är det öppet mellan klockan 08 och klockan 12. Växeln har öppet alla dagar mellan klockan 08 och klockan 16. Lördagar och söndagar är det stängt. Hon är ju 12 nu. Den 31 maj är det öppet mellan klockan 08 och klockan 12. Åh, vilka idioter. Tack för samtalet och välkommen att ringa. Stod ju 14 på hemsidan. Ja, det verkar gå åt helvete det här. Fan, allting jag planerar att göra idag går åt helvete. Dekalerna var för små. Kronofogden är inte öppet. Och ja, vad fan var det med jag skulle göra? Tippen var öppen, där har jag varit och kastat skräp. Skitsamma, jag tänkte vi gör så här. Eftersom det inte blev riktigt som jag hade tänkt mig, va, så blev det inte så mycket innehåll. Så jag tänkte så här. Vi kör lite bra snack nu, tänkte jag. Jag ska ge er lite råd. Lite livsråd helt enkelt. Så hämta penna och papper så ska jag ge er dagens jävla råd. Nummer 1. Styr dina känslor. Alltså om du tar åt dig av allt folk säger. Och så fort någon säger någonting otrevligt så blir du liksom upprörd och emotionell, vad fan heter det? Alltså om du liksom låter andra styra dina känslor. Om du hör att någon har snackat skit om det eller vad som helst, att du blir upprörd. Du måste lära dig att kontrollera dina känslor. Lära dig att ignorera liksom vad andra säger och vad andra gör och sådär. Ta inte åt dig av sån skit. Ignorera allting som inte har med kärlek och positivitet att göra. För att om du liksom ska bli upprörd så fort det är någonting, Då är du liksom så pass lättstyrd så att dina fiender kommer använda dig mot dig. Och det är inte bra. Ignorera allting som inte har med positivitet att göra. Nummer 2. Om du vill flyga som en örn kan du inte umgås med höns. Omge dig inte av idioter. Du blir som du umgås, det är verkligen så. Man blir som man umgås. Om du umgås med människor som du ser upp till, framgångsrika människor, människor som du vill vara som eller som du liksom som du är imponerad av, då kommer du bli sån, eller du kommer åtminstone puttas i den riktningen. Om du umgås med massa jävla tattare, luffare, människor som är sämre än dig själv, mindre intelligenta än vad du är och sådär, så kommer du bli som dem. Åtminstone kommer du puttas i den riktningen. Så umgås med örnar om du vill kunna flyga som en. Nummer 3. Om du verkligen vill ha någonting, då kommer du finna en väg.
om du säger att du vill ha någonting men att det inte riktigt är så, det är inte så jävla viktigt, då kommer du finna en ursäkt. Nummer 4. Sluta vara en jävla bebis. Du är vuxen nu. Det kanske inte är i och för sig, men om du inte är vuxen då, så ta med dig det här tills du blir vuxen. Sluta vara en jävla bebis. Din morsa kommer liksom inte följa med dig och hjälpa dig med allting. Du måste liksom växa upp. Om du vill ha någonting i livet, så får du ta det själv. Du kommer inte få någonting genom att sitta och gnälla på Facebook. Åh, jag har så ont. Åh, allt är så helvete. Allt går emot mig. Blä, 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 blä. Jag är sjuk också. Alltså på riktigt, väx upp. Vill du ha någonting, gå och ta det själv. Ingenting kommer komma till dig gratis. Nummer 5. Slösa inte en massa energi på att gå runt och oroa dig för saker. Använd den energin till att tro på dig själv. Tro på att du kan lösa problem. Det är så här att om du stöter på ett problem, så finns det två vägar att gå. Alltså blir du orolig? Ja. Eller nej. Men det leder till samma svar. Kan du göra någonting åt det? Ja eller nej. Antingen kan du göra någonting åt det, eller så kan du inte göra någonting åt det. Men i vilket fall så behöver du inte oroa dig. Kan du göra någonting åt det? Ja, då så. Oroa dig inte. Kan du inte göra någonting åt det? Ja, men då så. Varför ska du oroa dig? Du kan inte göra någonting åt det. Så sluta oroa dig för grejer. Använd den energin till att tro på dig själv. Bygg upp ett liv som du inte behöver ta semester ifrån. Det är det vanligaste i Sverige. Att du jobbar 7-4 på ett jävla jobb som du hatar. Du stör dig på allt. Du stör dig på din chef. Du stör dig på din lön. Du stör dig på din arbetskamrat. Du stör dig på allting. Du vill inte dit. Du har ångest på söndag. För att du ska jobba på måndag. Du är jättelycklig på fredag. För att du ska vara ledig i 2 dagar. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag. Sen får du vara ledig. Och så på sommaren får du semester. Jippi, äntligen lite semester. Du hatar ditt jävla skitjobb. Och du hatar ditt liv. Bygg upp ett liv där du inte behöver semester. Jobba med någonting du älskar. Om du jobbar med någonting du älskar, så behöver du ingen semester. Det är din hobby, du älskar ditt jobb. Varför i helvete ska du jobba med någonting som du inte älskar? Livet är för kort för att hålla på och jobba med någon jävla skit som du inte tycker om. Så bygg upp ett liv som du inte behöver ta semester ifrån. Och sista punkten som påminner lite om punkt 3. Om du verkligen vill ha någonting och du tillåter dig själv att tro att du kan få det, att du har gjort det förtjänt av det, att du kommer få det. Om du tillåter dig själv att tro på dig och att det du vill ha kommer komma till dig. Om du tror på det så starkt som du kan, så kommer du få det. Jag lovar det. Inte på en dag kanske. Men tro på dig själv. Tänk på vad du vill ha. Om det är en bil eller om det är ett hus eller om det är en brud eller vad fan det nu än är. Om du bara tror på dig själv. Tror att du kan få det här. Och hela tiden tänker på det. Att det kommer komma, det kommer komma, det kommer komma. Så kommer det komma. Jag lovar. Det låter flummigt. Men det är så det fungerar. Det kallas för the law of attraction. Och det är sanningen. Det är hemligheten på framgång. Att tro på dig själv och tro på att allt du vill ha kommer komma till dig. Så kommer det komma. Det var dagens jävla bra tips. Nu drar vi till Beijer och köper foder och lister och allt möjligt. Skit. Skitsamma. Jag har varit och köpt massa elprylar. Nu ska jag koppla in el när jag kommer hem. Folk frågar mig, är du elektriker? Ja, det är. Och bland annat lite mycket, jag är allting. Jag är ta med fan allting. Jag kan allt. Och det jag inte kan, det lär jag mig. Man ska tro på sig själv i alla jävla lägen. Hur jävla svårt kan det vara liksom? Ja men vad fan, du behöver ringa en elektriker. Ja men vadå? Alltså på riktigt, om du tänker efter. Hur avancerat är det? Är det någon raket du håller på att bygga upp? Nej, jag ska kapla in en lampa hemma. Eller jag ska kapla in en till. Men vad gör du själv då? Ja men det är farligt, ja men stäng av strömmen då. Och tänk lite själv. Och det gäller allting. Precis i varenda jävla yrke. Jag gör typ allting själv. I ett hus liksom, så gör jag allt. Och
Folk frågar så här, är du utbildad? Vadå utbildad? Vad snackar du om? Vad lär man sig i en fucking utbildning? Det är ett jävla skit. Jag vet folk, när vi gick i gymnasiet, folk gick fordon. Och så när de gick ur fordon, vad hade de lärt sig då? Och byta bromsar på bilen och byta olja typ. Och bara, tack så mycket ungar, lycka till i arbetslivet. Hoppas ni får byta mycket bromsar. Och så kommer de ut och bara åker till Toyota och söker jobb. Hallå, SUV, söker jobb. Ja, är du bilmekaniker? Ja. Ja, då får du jobb här. De kan inte ett jävla skit, det är samma med snickare och allting. De kan ju ingenting när du går i skolan, så skit i den här utbildningen. Vill du lära dig någonting? Ja men lär dig skiten då. YouTube är fan det bästa som finns, by the way. Om man vill lära sig någonting, allting finns på YouTube. Hur gör man det här? Vad du än vill göra, så lovar jag dig, om du YouTubar det, hur man gör det, så finns det. Det finns svar på ta med fan allting, och det är bättre än vilken jävla utbildning som helst. Perfekt! Ja, nu får vi verkligen hoppas att den här jävla körvätartävlingen är i alla fall. Klockan 6 ska jag äta korv. Jag ska vinna. Jag vill äta nu som fan. Jag är hungrig jämt. Det finns ingen stopp i mig. Jag kan äta hur mycket som helst. Men jag kan inte äta för att jag måste ju vinna den här tävlingen. Så ja, vi får se. Vi klipper väl dit. Till öltävling. Eller öltävling. Fan. Hela tiden säger jag ölätartävling. Öltävling. Det känns som att jag behöver åka till systemet. För att jag verkar vara sugen på öl. Men vi klipper till körvätartävlinga. Just det, ett par grejer som jag måste ta upp som jag har glömt. Det är så här va. Om jag kollar statistiken så är 73% av de som kollar, de prenumererar inte på kanalen. Så snälla alla ni som kollar, prenumerera på kanalen så missar ni inte liksom grejer som kommer i framtiden. Och det betyder jättemycket för mig, det sporrar mig och jag blir liksom... Ja, det blir roligare att göra YouTube då om ni liksom prenumererar på kanalen och att prenumerationerna, de som prenumererar, att antalet växer, det sporrar mig. Så prenumerera på kanalen, tack så jättemycket. En grej till jag tänkte på. Om du tycker om mig lite extra, om du tycker om det jag gör och är lite extra förtjust i mig, så kan du trycka på Patreon-länken i beskrivningen och skänka mig 27 kronor. Man kan skänka från 27 kronor. Nu ringer det här, men fixa det om du gillar mig lite extra. Hallå? Va? Ja, det är fint. Nu börjar det dra ihop sig. Dags att käka lite korv. Vi ska käka i 10 minuter. Så det kan bli riktigt farligt. Här har jag fått en liten kompis. Hej. Svenska utmaningar. Ja. Men han ska inte vara med. Nej, han får inte vara med. Ja, han får inte vara med. Så 10 minuter. Så jag tänkte att jag ska käka en korv på 10 sekunder. Så 60 stycken då. Oh. Nej, jag bara driver. Det kommer i, ja, magen kommer explodera. Ja. Ja, men vi får se. Vi klipper dit. Välkomna på scen Emil Fosmo och Jonas Nyfros. Kan ni flytta ett allihopa här också? Se vad enkelt det var. Okej. Jonas, är du taggad? Ja. Kommer du vinna? Jag tror det. Jag hörde precis när jag till här så åt du pizza på cirka en minut. Då hör ni. Alltså, är deltagarna redo? Ja! Är publiken redo? Ja! Är publiken redo? Okej, vi gör så här. Du är med, Marcus. Ni är med. Då kör vi. 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1! Ha en tillbaka för musiken nu. Jag tycker det ser bra ut. Och
lådan alla räckarnös. Är någon ska hämta det? Ekman hade ikonan som vanligt som man gör ett par liter om dagen. Jonas är koncentrerad. Magnus har sig lite högt. Det har gått en minut. Jag kan säga att korgen kommer inför Kils slakteri. Om den där för korgen äter. Lena, ingen sittning, ingen sittning. För då kan komma hem killen. Jonas inne på sin sjätte korv. Jag tror fan att sätta pizza under en minut. Är du startat för 2 minuter, Marcus? Det är förbi 2 minuter. Cirka 7,5 minuter kvar. Men så skakar ner. Ekman, sen jag köper den bilbuggen för upp. Det har du straff nu. Jag tror att Jonas ska påfylla sitt fat alldeles snart här. Ska ni prata med äta för det där på? Vi har passerat 3 minuter. Ja. Jonas inne på sin 10:e Det känns bra gärna, det ser bra ut. Ekman är idag som har varit. Magnus, det går bra. Anna, det går bra tror jag. Jeff, det går bra. Emil, njuta livet. Va? Kan vara så. Vi har passerat 4 minuter. Ja, vi är hungriga först. Så har vi lite sådana alternativ i rullfältet och TV-instältet. Baren är öppen både där borta och den lilla. Så det är bara att ta sig någon gott där man är sugen för. Jaha. Jonas är på sin 14 korv. Jonas äter alltså 14 korv och har gjort halva tiden. Magnus är inne på sin fjärde. Patrik inne på sin femte. Lena är inne på sin femte. Adam inne på sin sjätte. Sjunde. Jack har äter 1, 2, 3. Sjätte. Emil har äter... Äter ni ingen? Jag lägger mig och vilar lite då! Det kommer ut! Jonas, han tar timeout i och dricker till vatten.
kommer från Kins slakteri som har varit med och sponsrat den här tävlingen. Det är tomt här nu. Grabbar och tjejer, det är bara 4 minuter kvar. What good? Det gör ont nu alltså. Jag har satt upp 11.30-0.00 i natt och i kväll spelar Ross på scenen. De kommer att ta scenen runt 22 kanske ungefär. Och imorgon så spelar just nu. Har du någon stark scena? Nej, tyvärr, jag har ingen stark scena. Tre minuter kvar! Kan vi få någon servett hit eller ett par? Då är det inte heligt. Lediga eller? Nej, det gör du! Nej. Hur många har de käkat? Så har jag inte ens min skorv till det. Du har finnat på din sexpådra eller... Härligt. Hade det varit något motstånd hade jag kunnat, men jag började... Ja? Jag tänkte att jag bjuder på korvfrukost imorgon, morgon, om vi suger. Vad gött! Nej, jag sa till kameran där. Till kameran, ja det är härligt. Jag tror att jag hade uppsatt en minut kvar. 20 sekunder kvar till en minut. Ska vi öka 10 minuter till? Nej, det gör vi inte. Är det svårt nu, Jonas? Nej. Nej, det är långt kvar. Jag väntar in för. Ja, okej. Det var härligt. Emil! Får du in 27? Nej. Det går inte det. 27, 5. Ja. 6. Nu får jag dem hem. Magnus håller dit och åka så han kan få läsa dem hem också. Lena ska upp i skogen. Han hade också med sig dem hem sen. Avan får inte ta med sig någonting hem. Så det är kört. Jack får lite måltid nu. Om jag tar upp i mig. Ja, vi kan gå och fixa. Emil, vad är det verkar som jag får? Det är en god törr. Det var kall också. Jag tror, kära publik, att jag har min fastningskorrentering 2019.
Vinnare är Jonas Lindros! Grattis! Marcus kommer att ta lite pris. Han är lite blind på mikrofon, så han kommer att få... Vi kommer att få ett diplom, vi kommer att få ditt namn där. Perfekt. Och sen så kommer du få ett presentkort på korv på Coop. Varsågod, och grattis. Tack så mycket, tack så mycket. Vi har känner att vi har en stor applåd och vi kör Jonas dag igen. Så efter han utmanar igen, Jonas Lindros, trevligt. Det var inga problem det där. Jag glömde att filma det, men direkt efter jag hade checkat ut det där kikade jag till oliveriet här borta och drog i mig en pizza. Det är för fan inga problem. Jag hade kunnat käka mycket mer, men det behövdes ju inte. Det var ingen motstånd. Folk frågar så här: vart får du plats? Hur får du i dig allting? Men folk fattar inte att så där mycket käkar jag varenda jävla kväll. Speciellt om det är fredag eller lördag eller söndag. Det är det liksom. Det är mosbricka, det är kebabrulle, det är hamburgertallrik, det är pizza. Och det är bara frukosten det. Det är Kristians bästa solstudio också. Nej, det blev väl inte så mycket roligare än så här, va. Ni har väl fått följt med nu ungefär en hel dag. Och... det är fredag, på tal om fredagar, varje fredag 17.30 släpper jag en ny film. Det är standard nu, det är grundreceptet på min kanal. Så ni vet det, varje fredag 17.30 går ni in på min kanal. Och en liten påminnelse, prenumerera på kanalen. 73% gör inte det av er som tittar, så det är på tiden att ni gör det nu. Tryck på prenumerera knappen. Och så får ni ha det jävligt gött. Det ska jag ha. Vi säger så. Ha det bra. Hej. Du går inte över vägen. Jävla sur han blev.